Nu har vi här då en minskning från 800 till 200. Så förändringsfaktorn då. Nya genom gamla. Nya värdet genom det gamla värdet. och då har jag Det nya värdet är 200. och Det gamla är 800. Sådär. Och så ska vi se då, går att förkorta med 100 här på båda sidor. 2 genom 8. Går att förkorta med 2. En fjärdedel. Det vill säga 0,25. Så förändringsfaktorn är 0,25. Och då har vi en procentuell förändring. Som är lika med 0,25 minus 1. Alltid förändringsfaktor 1. Då, då blir det 0,75. Lika med minus 75%. Så det här är alltså en minskning. Med 75%. Så den procentuella förändringen är alltså en minskning med 75%. Och förändringsfaktorn är detsamma som 0,25%.